Ja, det var inte det svåraste. Sen är det ju två kort från Class Challenges också som vi inte vet vilka det är. Swashburglar ser jag fram emot att spela sen också. Den är nice. Deal 100 damage. Can't be used if Dorothy is alive. Control warrior. I don't know. Jag vet inte varför, men det är väl nice. Det borde köra heroic. Jag vet inte, jag tycker inte heroic är så kul. Jag tycker bara det är tjötigt att köra svåra bossar. Ja, måste man skydda Dorothy då? Hon försöker döda den för att använda hero powern typ. Är det så det funkar? Gör ett true rogue deck sen, try your... Ja, jag får göra det. Det kommer nog vara bra faktiskt. Men alltså det är bara en jävligt bra ett drop. Jag får skriva en nej i titeln, I guess. Alla kommer komma in och fråga all evighet. Det är onkel. Wow, direkt. I smell blood. Oh, what? Vänta, hur? Minus to the left have charge. Minus to the right have taunt. Ah, oh, coolt. Fan vad nice. Fan vad cool mekanik. Det är skitnice. Det är ju som brawlen då. Så här får du få in med stämmen, Chagas. Kato. Major Domo Executus is downstairs. Tell him he's arrived too soon. No! Ja, folk säger det bakgrunden. Ja just det, alla får taunt på högersidan. Jag bara, hur fan, jag har inga taunt i leke. Kommer på, så får han taunt till höger. Tänkte inte på det. Alltså man måste typ ha en taunt ute för han kommer spela chargers. Right. Då vet vi det. Eller ja, typ. Det gäller att ta en superbra. Flygande apa tustrunk. Ja du. Den är ju löjlig. Löjlig apa. Mana. Den här gången. Okej. Det var ett damage av liten va? Ja. Smork. Jävlar, The Crown går face alltså. Det är en klassisk face deck. Titta. Det var rätt schysst mekanik ändå. You're a wizard, Harry. Då kanske heroiken kan vara okej. Okay. Swashburglar och Barnes. Nice. Onward, up those stairs. The curator guards the menagerie. I hope it's not malfunctioning. Nästa är menagerie. Oh shit, menagerie warden kommer ju bryta metat så jävla hårt alltså. Jesus. Fool's Bane är jävligt cool också. Den här veckan kommer inte ut.